Redo. Redo. Ja. Vad är dina bästa fotbollsminnen? Oj, första landslagsmatchen med ungdomslandslaget är alltid speciellt. Mm. Första landskampen med seniorlag, damlandslaget, är också speciellt. Några Champions League-matcher som sticker ut lite extra. Och sen SM-guld som vi har vunnit och firat tillsammans. Så det finns en hel del. Ja, nej, det är ändå bra för er här i FC Rosengård ett tag nu. Hur ser du att dina prestationer där har varit? Alltså min tid i FC Rosengård har ändå varit lång. Jag är inne på, tror jag, min sjunde säsong. Så det har verkligen varit liksom... Vissa snackar om kapitel i livet. Jag tror det har varit en hel bok. Där man har verkligen gjort en resa från att vara en... komma hit som ung och spela bland stora stjärnor till att få jobba sig uppåt och ta en startplats och få känna liksom att man spelar varje match. Så verkligen en lång resa och en lång process också som har utvecklats och till där jag är idag. Ja, för du har spelat med väldigt många stjärnor också, bland annat Marta. Hur har det varit att spela med Marta? Fantastiskt tycker jag. Alltså Marta, framförallt är hon en förebild för mig. Hon är som människa. Mm. Att vara så pass duktig och så pass känd och vad ska man säga, lyxsam i sin karriär till att ändå vara så ödmjuk och nere på jorden. Så det är, jag är otroligt tacksam över att jag har spelat med henne och att faktiskt få kalla henne för min vän. Alltså jag är väldigt, väldigt stolt över det. Har ni kontakt än idag på sociala medier? Eller? Ja, men det blir mycket sociala medier och svara på varandras händelser och kommentera bilder och likea hit och dit. Så det är mest så. Du fick ett väldigt stort besked för inte så jättelänge sedan där du blev uttagen till VM-truppen. Hur var det? Hur kändes det för dig? Jättestort. Alltså man hade... Jag har ändå varit med i landslaget ett tag nu men inte fått spela ett mästerskap eller få vara med om ett mästerskap. Så när man fick kallelsen, eller när man egentligen fick se det på tv, för att vi alla fick beskedet samtidigt som svenska folket, så var det alltså otrolig, först och främst lättnad för att jag hade kämpat så otroligt mycket för det. Men sen också en stolthet och bara shit, jag ska iväg på ett första mästerskap och faktiskt med ett lag som jag tror kan gå långt. Har du några alltså, spelare så som bland annat inspirerat dig, varit förebild för just dig? Alltså det är klart, det har varit många liksom som har varit duktiga och som har gjort prestationer som man också vill göra en dag liksom. Men jag har ingen så specifik, utan jag har alltid velat gå min egna väg och jag vill inte säga att jag vill bli som Hedvig eller jag vill bli som den målvakten eller den, utan jag vill bli mig själv i den bästa versionen. Så det är såklart att prestationer och annat har inspirerat mig. Men, Om vi bara går tillbaka till VM, tänker jag. Hur var själva VM-resan för dig? Häftigt. Alltså jag visste inte vad jag hade att vänta. Liksom. Jag visste inte hur vi skulle bo, jag visste inte hur folk skulle bete sig, jag visste inte hur träningarna skulle vara. Så jag hade extremt... Ja, men ändå höga förväntningar och väldigt förväntansfull på hur det hela skulle bli. Så det bekräftades verkligen. Och vi hade alltså fantastiska dagar med det gänget. Och det är liksom ingen slump att det gick bra för just oss. Mm. För att kamma hem med VM-broms, det är inte en liten grej. Hur var känslorna kring det liksom? Häftigt. Alltså som sagt, det är min mästerskapsdebut och jag går alltid in för att vinna, så jag tycker inte det är något konstigt med det. Men som jag har förstått det så är det väldigt stort för Sverige som land, och ser man till hur det ser ut runt omkring oss så är det väldigt stor konkurrens. Allt fler länder, typ alla länder i VM kunde egentligen ta VM-guld. Det var väldigt många bra lag också. Exakt. Så det var ingen självklarhet, i alla fall inte utifrån. Men för mig själv alltså. Grej, får vi se lite mer av dig sen framöver som kanske första målvakt i landslaget, tänker jag? Ja, men det är min målsättning i alla fall, absolut. Annars, jag är inte där för att vara med på någon solsemester eller vara med på tv när jag sitter på bänken. Liksom. Utan såklart att det är mitt huvudmål, att en dag liksom få representera Sverige som första målvakt. Mm.
Hoppas på att få se mer om dig förhoppningsvis snart. Mm. Men jag tänker bland annat som den första målvakt. Det har ju inte varit helt lätt för dig, tänker jag, i FC Rosengård. Har du liksom, hur har konkurrensen varit för dig att ta den platsen? Alltså det har varit väldigt speciell för min del. Jag kom hit som ung, som sagt innan, och då var det målvakt, en väldigt duktig målvakt, äldre målvakt, som var liksom given, och jag hörde med fullständigt. Men jag sa det, om 2 år så ska jag ta platsen, sa jag till vår dåvarande sportchef Erling Nilsson. Och tiden gick, så gick de 2 åren, hon målvakten slutade, tog de in en annan målvakt, och det har ständigt varit ett liksom kämpande med att försöka slå ut andra målvakter som kommer in utifrån. Och det är inte lätt när utländska målvakter kommer in i laget, och äldre målvakter framförallt, när man pratar mycket om erfarenhet och så. Men det har också varit en, alltså alla nya målvaktskollegor som jag har haft, vilket jag faktiskt har haft typ ny varje år, har varit alltså lärorikt på sitt sätt. Så det, jag är väldigt tacksam för de målvakterna jag får träna med, för att jag har verkligen lärt mig någonting från allihopa. Vilka tips har du velat ge till unga personer där ute? Hur tacklar man motgångar och hur ser man till att följa sin fotbollsdröm? Alltså det är en bra fråga. Men jag har alltid liksom, när jag var yngre och folk sa till mig, det viktigaste är att ha kul. Alltså det var typ det värsta jag kunde höra. För det är så här, vinner jag inte så har jag inte kul, okej? Säg inte att det viktigaste är att ha kul. Det viktigaste är att vinna. Men jag har börjat inse det mer och mer nu, att alltså, har du inte kul så kommer du inte utvecklas, och utvecklas du inte så kommer du inte vinna heller på sikt. Så det är faktiskt mitt första tips. Alltså ha kul, gör det du tycker är mest roligt. Inte det som dina föräldrar vill eller kompisarna gör, utan gör det du själv vill. Och sen också våga drömma. Alltså, och våga tro på drömmarna. Alltså tror du inte på dig själv, liksom, det där klyscha, vem ska tro på det annars? De 3 grejerna. Ha kul, våga drömma och sen tro på dig själv. Alltså, ingen kommer säga förlåt om 5 år. Det är sant. Du, jättefina ord, och 1000 tack för det. Tack så mycket. Hoppas vi får se mer av dig förhoppningsvis. Tack.